Hej mina vänner! Något av det vanligaste vi har problem med är att vi toppar bollen när den ligger i gräset eller på mattan på ranchen. Men varför gör vi det? Och hur kan jag ta mig från att toppa till att träffa rätt? Om det här är du. Om du väldigt ofta gör en sving och toppar bollen. Vad är det då som egentligen har gått galet? Ja, men då, det är inte mycket. Jag är egentligen bara dålig på att pricka det jag ska pricka. För vad är det jag egentligen ska göra? Jag ska ju inte till bollen. Framförallt inte slå uppe på bollen. För det är det som är toppen. Jag ska ju ner i marken. Då gäller det ju att först ta bort bollen. Och tro nu inte att det här handlar om någon vinkel i någon armbåge eller någon axel. Och sånt. Det här handlar väldigt mycket om timing, men du behöver inte tänka så. Du behöver bara ändra programmet så att klubban kommer till marken istället för bara till bollen. Om du är en som toppar bollen och kan göra det här. Svinga och nudda marken. Svinga och nudda marken. Om du kan nudda marken, det kan du testa också med någonting litet. Det här är en sån här drinkpinne eller röra runt spadet i kaffet. Den är väldigt, väldigt liten. Det använder jag väldigt ofta när jag vill att någon ska förstå att det här är mentalt och inte så mycket teknik. Då ber de helt enkelt att slå någonting som ligger väldigt tätt in till marken. Och vips, så slår de på rätt sätt. Drinkpinnen försvinner. Men i och med att den är så liten så fäster ju ögonen blicken mycket mer på marken. Då gäller det att ta över den känslan och förstå att tittar jag mot bollen så kommer jag troligtvis att slå då uppe på bollen. För det är det jag ser. Jag ser ju inte undersidan, jag ser toppen på bollen. Att då mentalt lägga upp kanske lite gräs framför här eller en liten bit av den här lilla träbiten som jag hade alldeles nyss. Och fokusera på den borde ju då göra att jag faktiskt kan fokusera på samma sak. Vi flyttar alltså fokus från uppe på bollen till ner i marken och förhoppningsvis så kommer vi träffa rätt. Det här är så otroligt mycket mentalt. Vi kan ha vilken sving som helst. Men vi måste träna in att vi är pricksäkra mot marken. Så är du en av dem som toppar. Ta någonting litet. Litet. En ärta. Ett litet mynt. Lite gräs. Eller någonting. Lär dig att nå marken. Så kommer du att komma ner och sluta toppa bollen. Men fortsätter du titta uppe på bollen och fokusera på den biten, ja då kommer du fortfarande toppa, troligtvis. Självklart är det här som allting annat kräver mycket träning, men byt fokus från bollen till marken så brukar det bli mycket bättre.